Så där. Hej hej och välkommen hit till Danielas kreativa stund. Nu är jag här tillbaks i min ateljé här på vinden i mitt hus. Och idag ska jag titta lite på form, för att det är nu så att jag har en tavla som i och för sig är helt, jag tror att den är klar och jag är helt nöjd med den så som den ser ut så här, men någonstans så känns det som att jag i alla fall vill prova ifall den skulle må bättre av att vara, alltså att det skulle vara flera mindre tavlor istället. Och då har jag sån här, jag var tvungen att offra några tavlor som jag har och foton som jag har på mina väggar. Jag har sån här små ramar, olika, jag vet inte riktigt, jag vet inte vad det är för storlek på de här, men vad kan det nu vara, kanske 20x20 eller något sånt. Den här är lite mindre, 15 kanske, men det är i alla fall helt så här kvadratiska. Och sen har jag den här, jag kallar den arbetsnamnet, är sån här Corona Inferno tavla. Jag har hållit på med den här under hela det här undantagstillståndet som vi befinner oss i. Och jag vet inte liksom, jag vet inte vad som är upp och vad som är ner, och jag vet inte om den ska vara, ja, vilken väg den ska vara överhuvudtaget. Så att jag måste prova helt enkelt nu lite grejer. Och då gör jag, nu ska jag svänga den här kameran så att ni andra också kan se. Kan man göra det medan man håller på? Det kan man kanske inte, jag är inte så himmelens teknisk. Men jag gör så här då. Här kan vi se tavlan. Ser man någonting nu? Nej, det här var ju dumt. Jag får göra så här då. Jesus, det här är verkligen professionellt, känner jag. Vi gör så här istället. Att jag tar min lilla sån här. Vad heter det då? Ja, vad heter det? Staffli. Bra. Så lägger jag den här så här. Det är fortfarande inte riktigt i bild. Kanske om jag tittar så här då. Men nu börjar det likna någonting. Nu ser ni. Ni ser inte så mycket av mig, men ni ser i alla fall tavlan, och det är viktigast. Och det jag ska göra nu då, det är att försöka liksom se ifall det finns delar av den här som kan på något vis, att det skulle bli en serie då kanske man kan få ut. Det beror på vilken man väljer. Väljer man en mindre så ryms det ju flera. Ja, kanske det är mindre då. Att var finns de här liksom de bästa ögonblicken i den här? Vad är de? Det är lite att man liksom plockar russinen ur kakan, eller på teatern så kan man tänka sig att man kill some darlings helt enkelt. Man gör sig av med det som kanske nu tillför någonting. Det måste man i alla fall prova att göra, och sen kan man ångra sig. Det här är ju inte alls sagt att det är så här nu som jag bestämmer att göra, men jag tror kanske att den här stora var bättre i alla fall. Det här är en tavla som jag skulle kunna tänka mig. Och den här. Det är lite hur man väljer att placera de här då. Så det ska jag prova på idag, och sen så ska jag prova på att skära ut, men det gör jag från en annan tavla, och det kommer jag inte att visa just nu. Så att det här var nu bara alldeles kort min lilla kreativa stund, vad jag kommer att göra idag. Ni får inte ta del av det sen nytt något mera. Så ha det gött! Hej!